välkomna tillbaka till Mapadax. Och idag är det återigen dags för en Fortnite-video. Oj! Idag är jag själv, idag är det en solomatch. Eller till och med tre solomatcher på schemat. Och det kommer en härlig liten twist inför varje match. Nu ska ni få höra hur det här kommer gå till. Det är nämligen så att jag kommer spinna på ett hjul som avgör förutsättningarna i en Fortnite-match. Först vilka vapen jag får använda och sen där jag ska landa, droppa, ta mig till. Men så jag spinner på det hjulet två gånger och får alltså fram två olika vapentyper som jag får använda i matchen. Bara de får jag använda, inget annat. Och sen så spinner jag då på dropphjulet, den som avgör vad jag ska droppa och landa. Ganska enkelt, och vi kör det här tre gånger och vi sätter igång och spinner på det första hjulet. Sätter vi igång där. Spännande, se vad det blir, vad blir det? Oj, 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 oj. Åh, pistoler, okej. Det är inte jättekul att bara använda pistoler. Well, well, men vi kanske får någonting bättre nu. Vi spinner för andra gången här. Nu, kom igen nu. Mhm. Granater. Det är inte jättebra att bara få använda de två typerna. Men vi sätter igång. Vi spinner på hjulet som avgör vad vi ska droppa. Varsågod. Kom igen, vad blir det? Vi är till The Towers direkt. Det vore spännande. Det blir Flash Factory. Okej. Okay. Då har vi då förutsättningarna för första Fortnite-matchen. Nu kör vi! Härlig solomatch! Ja, Och som ni ser, jag är Hopper från Stranger Things. Det är ändå otroligt. Hur känns det ändå? Vanlig pistol. Ja, det kommer bli tufft det här. Okej, då ska vi se till Flash Factory. Där har vi den. Dit ska vi. Jaha då. Du hoppar där. Sätt igång. Ja, en bit bort. Som det. Är någon med mig? Ja. Ganska lugnt ut faktiskt. Det tycker vi om. Nu hör jag läskiga ljud där. Där har vi en person som inte... ska finnas så småningom in game. Okej, okay. Vi ser, vad är det där då? Och så granater får vi plocka upp. Det får vi plocka upp, den där får vi plocka upp. Och om man undrar då, man får ju absolut plocka upp. Det har ingenting med shields och liksom medic grejer att göra. Den får jag inte plocka upp. Dynamit får jag plocka upp, det är ändå något. Jag hör läskiga ljud. Jag får inte plocka upp den. Nej, det kan bli katastrof direkt. Ja. Hallå, sprängs! Varför sprängs de inte? Långsamt. Oj! Jag klarar det. Otroligt. Vad är det där? En pistol? Nej, det är det inte. Nej, jag hör ljud. Pistol, pistol, pistol. Ja, pistol! Jag hör det. Nu kommer den. Jag hör det. Jag hör det. Det var en bottig känsla dock. Jag får inte plocka upp. Tråkigt. Jaha då, pistol, nej. Den där tar vi, gott. Otroligt gott. Spiller mycket men det är okej. Vad är det här? Där har vi nu. Den starka rackan, trevligt. Grå, men ändå. Jaha, tar vi oss inåt här. Med två pistoler. Ska vi se, kom igen nu. Nej, men medkit, alltid något. Ja, här skjuts det. Se om jag kan göra något härifrån. Ja, där ja. Och det är långt bort. Oh. Jaha då. Vi får bottar som slåss. Ja, jag tar mig dit känner jag. Jaha då. Väldigt bottigt. Det är okej. Okay. Var är andra killen? Det var obehagligt. Försvann. Eller ja, kanske dog. Okej. Okay. Ah, inget av det här får vi plocka upp. Det är tråkigt. Rift go får vi inte plocka upp. Hunting rifle får vi absolut inte plocka upp. Mysbys, finns det något här? Någon pistol? Nej. Shield. Här ska vi in i något shifty shafts hus. Då ska vi se. Oj! Oj! Hallå! Vad hände? Varför sköt den knappt? Nu gör vi så här, ut med den. Var är du? Aj, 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 jag missade. Det får man inte göra. Nu ska du få smaka på bly. Jaha du, så kan det gå. Har du någonting att ge till mig då? Nej, då är det inte. Shockwave grenade. Kan väl vara bra. Här då. Nej men, släpp mig. Har du en grön sån? Tackar, trevligt. Jag ska äta lite sån här. Gott, snart kommer stormen så småningom. Den tar jag, tackar. Då kör vi. Tror vi åker upp här. Tack så mycket. Oj, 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 oj. Vad händer? Kolla nu flyger. Nej, oh, nu flyger vi. Jaha då. Tjusigt. Akta huset. Oh, så ja. Ouch, förlåt. Nu så, upp här. Jaha då. Jaha då, snyggt.
Tjusigt. Tackar. 19 pers kvar. Och alla får använda vilka vapen de vill förutom jag. Den ska jag ha. Ja, ha då. Nu ser jag. Dynamit. Ja. Bättre än stinkbomb tror jag. Den här får jag inte ta. Ja, där är en person. Oj, jag måste vara närmare för att ta en chans. Oj, oj, vad dumt. Jag måste vara mycket närmare för att ta en chans. Släpp mig. Släpp mig. Kör. Gasa. Oj. Shield. Väldigt gott. Vad som låter. Ah! Va? I hela friden. Flygplan kommer att skjuta mig. Kör, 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 kör. Vi kör bara, vi gasar in här. Han flyger över. Oj, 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 är någon där, någon där? Oj, ja, ingen har sagt något om att man inte får använda flygplan kan jag säga. Så det får jag göra om man vill. Vi kör. Jaha då. Oj, oj. Vart ifrån? Vi vänder om. Va? Ja, där. Oj, oj, oj. Ja, livsfarligt. Oj, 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 oj. Nu ska du få se på grejer. Hörru du! Åh! Oj, oj, oj. Oj, oj. Äckla ljud. Aj, han har shotgun. Nej! Oj! Oj, vad slarvigt. Fem pers kvar. Det är läskigt på riktigt här nu eftersom jag har så dåligt vapen i jämförelse. Aj, läskiga ljud. Och nu kommer ringen. Jag såg det nu. Otrevligt. Tack så mycket. Akta, så. Åh, oh, här framme har vi någon. Oj! Oj! Oj, oj, oj! Snyggt! Oj! Nej, nej, nej! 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 Vad långsamt att skjuta den här pistolen. Så gick det i första matchen. Plats 5. Dödade några bottar. Flög lite plan. Hade det kul. Vi går vidare till match 2. Jag visste att vi kom och spinner på weapon wheel. Vad får vi? Första vapnet är... Oh, shotgun. Trevligt, tycker jag ändå. Mycket bra. Bra i närkamp och sådär. Vi ser vad andra vapenklassen blir. Åh, oh, snipers. Trevligt, trevligt. Ja visst. Och nu ska vi se vad vi ska landa. Sätter vi igång. Vad har vi? Vad blir det? Berätta. Åh. Åh, oh, klassiker. Tilted Towers. Det blir bra. Nu kör vi. Alrighty, righty. Tilted Towers. Dit ska vi. Mycket trevligt. Och otäckt. Men ändå shotguns och snipers. Det är ändå... Då har man long range, man har close range. Sen har ju det någonting i alla fall. Nu sticker vi, nu kör vi. Hur kommer detta gå? Nu får ni berätta det för mig. På det här taket tror jag. Där har vi de andra som landar här. Det är några stycken. Ja, du tog den där, ja. Ja. Då får du den då. Är det här en shotgun? Nej, det är det absolut inte. Nej, det här är inte shotgun heller. Sluta. Nej, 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 nej. Jag har inga vapen. Shotgun, snälla. Shotgun. Ja, sådär ja, sådär ja, sådär ja. Stäng den här. Så. Åh, gott. Det var ingen här. Trevligt. Ja, men den där. Då tar vi oss ner här med 9 skott på shotgun. Kom igen nu. Nej, men chug jug. Det är trevligt. Hoppa, ja, det är bra. Blå, bättre shotgun. Oj, vad gott. Skjut så har sig. Hör du? Ja, hör då. Va? Förlåt, hallå? Jesus! Oj! Vem gjorde det? Väldigt otrevligt. Äckla ljud. Nej, det är verkligen inga snipers. Ja. Oj, oj, oj. Nej, men
Vad händer? Åh, det är min sämsta insats i livet, men... Jaha, match nummer 3. Då sätter vi igång med hjulet här. Vi får... Väldigt spännande är det faktiskt. Det blir... vad det är livsfarligt nära bara använda pickaxe. Det blev alltså assault rifles. Vi kör andra spinnet här och ser vad det blir. Kan det bli något trevligt? Wow. Ja, pistoler igen. Ja. Och nu är det dags att spinna på location-hjulet. Där vi ser droppe. Vi ser vad det blir. Här och nu landar den på Paradise Palms. Det är bra. Nu kör vi. Okidoki. Ska vi se, Paradise Palms. Det är direkt här. Okej. Där ska vi se. Det är många som ska med mig, tror jag. Nej. Akta på dig. Var ska vi landa? Jag kan ta det här taket om det är okej. Oj, det var inga... Oj, vad otrevligt. Nej, den är min. Är det assault rifle? Nej, det är en drumgun. Det är... Vad är det? Eller vänta nu. Drumgun. Det är pepperskott. Och det anser jag som assault rifle. Jag har ju satt upp assault rifles. Då är alltså de här som skjuter. Alla skjuter ut peppriga skott. Assault rifles. Jaha då. Gå på raken, det är trevligt. Scope assault rifle. Bra. Nej, inte missa så mycket då. Vilket otroligt spread det är på den här. Jaha då. Mycket onödiga missar också först, känner jag. Börjar bra ändå just den här matchen. Slarvat lite grann. Missat lite för mycket skott. Den här riften ska jag ta. För att få en liksom härlig liten överblick. Jaha du. Sådär ja. Ska vi se. Landa. Ska vi se, vad har vi folket? Vad har vi gnället? Vad är det ni håller på med? Ja, där är folk. Oj. Se om jag kan påverka det lite grann. Där lägger jag mig ner och sen så... Nej. Hallå? Varför träffar inga skott? Vad är det som händer? Det är inte obegripligt. Den här drumgun, alltså den är freak, måste jag säga ändå. Där kommer han. Jaha då. Panga, Ashi, Andy, Andy. Ah, jag visste det! Ah, han kommer med shotgun och sabbar festen. Vilken tönt. Du har shotgun, det har inte jag. Nu tänker jag så här, nu kör vi en match här. Helt utan några... Förlåt, den vill jag inte ha. Jag tänker vi kör en fjärde sista match. Helt utan begränsningar. Nu kör jag en vanlig match. Nu vinner jag. Ja, jag kan till och med göra så att jag lovar att jag vinner den här matchen. Det finns inte på kartan att jag inte vinner den här matchen. Och får en victory royale. Ingen kan stoppa mig. Är det ett kräk? Är du på väg samma plats eller? Verkar som det, va? Jag kör nog på det här huset. Nej, vi kör på den här. Den blir bra. Ja. Scoped. Tactical submachine gun. Jag vet inte om det är så bra, men vi kör på den ändå. Dricka lite för det är gott. Gott. Chug-jug-gun. Ja, jag hade gärna velat ha en shotgun också. Så man kan ha lite olika. Okej, en shotgun i alla fall. Så tackar jag för emot. Dricker vi den där också. Så ja, mycket bra. Jaha. Hör du? Nej, hoppa inte, håller på. Hör du? Så går det. Pågår otroligt mycket gid där utanför. Jaha. Du ska tramsa iväg alltså. Så ja, så kan det gå. Tackar. Sniper. Det var länge sedan. Ja, där är han. Nej. Oj, så får jag möta med en till här. Ge upp det där. Jaha. Nu har jag lite ont här. Måste jag liksom in och skydda mig och dricka lite grann. Nej, perfekt. Gott.
Otroligt bottig stämning. Nej, kanske inte är bott. Nu får du faktiskt... Så, nu får du faktiskt så. Jag tänker att vi försöker hitta någon slags färdmedel. Kan det finnas något sånt här? Upp där. Tack så mycket. Ja, har du. Släpp. Oopsi. Oj. Tilted Towers. Alltid lite läskigt att åka i närheten av det. Fem pass kvar. Här ska vi ta hem. Jag ser någon som jag kan ta med min sniper. Nej. Ja, har du. Nej. Så ja. Så kan det gå. Jag åker runt i en golfbil. Och känner mig trygg och självsäker. Åker upp här, tänker jag. Kan man döma det? Vi får se. Svårt ska det här vara. Så. Jag lovar att jag vinner den här matchen. Ingen kan stoppa mig. Nej, men nej. Men då så, det var det för den här gången. Hoppas att det var en skojig video. Vill ni se FC24-videos så det skriver ni det. Vill ni se fler Fortnite-videos så det skriver ni det. Enkel uppgift för er. Vi ses nästa gång.